Sofie Malmqvist här. Jag har precis avslutat veckans sista möte tillsammans med Moderaternas nationella reformgrupp för en trygghet att lita på. Vi har under ledning av Thomas Tobé arbetat sedan i höstas och tagit fram en lång rad förslag för hårdare straff, ökad trygghet genom fler poliser och också satsningar på försvaret. Det är en diger rapport som kommer att presenteras i delar inom kort och förhoppningsvis kommer delar av det bli Moderaternas politik efter arbetsstämman i höst. Den här veckan har jag också gjort en turné på västkusten. Jag har besökt Lerum, Göteborg och Varberg. Och där då besökt olika verksamheter som arbetar med att korta vägen till egen försörjning. Både för de som står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden men också de som kanske står ganska nära arbetsmarknaden och nyligen kommit till Sverige och bara behöver några små nycklar för att komma vidare. Och allting däremellan. Jag fick också möjlighet att berätta om hur vi arbetar med att ta arbetslinjen till Sundbyberg, vilket ju givetvis känns extra roligt. Slutligen så har jag den här veckan också lyssnat in på några av våra duktiga och engagerade och inspirerande medarbetare inom socialtjänsten i Sundbyberg. Jag fick under några timmar sitta och lyssna på de samtal de tog emot från engagerade sundbybergare som ville ställa frågor till stadens socialtjänst. Det rörde allt från problem med Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen till vårdnadstvister och ansökningar om stöd. Och det stärkte mig i min bild sedan tidigare av att vi måste bli ännu bättre på att hitta vägar in för människor som har nyligen kommit till Sverige. I denna djungel av byråkrati. Vi vill ju att människor så snabbt som möjligt ska komma i arbete och bli delaktiga, självförsörjande. Och då måste vi också göra det enkelt för människor att hitta rätt. Det var allt för den här veckan. Stort tack för att ni har lyssnat. Hoppas ni får en riktigt trevlig helg.